Och man väljer att sparka ner bollen djupt ner på Malmös planhalva och därifrån inkast. Bra läge för Trojan här, att 5 minuter före försökslinjen har man en klunga med egen insättning. Riktigt bra tillfälle för försök. Där, men nu får Trojan ett nytt tillfälle efter ett straff. Ut med bollen över sidlinjen och inkast 10 meter från försöksområdet. Bollen till Malmö. Klunga. Mm.
Mycket bra spark från Malmö där som gick upp bollen högt på banan. Så har ett snabbt inkast från Trojan istället. Malmö dömdes att de inte band ihop sin klunga ordentligt. Där blev det en straff till, straff till Malmö. Go!
Offside. Och straff Malmö. Nu har man ett inkast vid motståndarnas 22-meterslinje. Ganska bra till att sätta igång spelet och gå för försök. Malmö. Och nummer 9 i Malmö. Tar de för dom att den här vill jag sparka för 3 poäng. Och då beger sig alltså linjemännen in på position. För att kunna bedöma om bollen går mellan stolparna över redan. Straffspark och vi har spelat i snart 15 minuter. Och det var det sista som hände i första halvlek. Domare Peter Öberg blåser av första halvleksställningen Malmö 3 och Strojan 0. Insättning Malmö. Thank you.
avgör straff för Malmö. Såg inte riktigt vad det var som föranledde detta, men straff är det. Drygt 3 minuter in på andra halvlek kommer matchens första försök och det är Trojan som lägger ner 5 poäng för ledning. 5-3. Sparken, 2 poäng ytterligare. Ledning för Trojan då, 7-3. Direkt efter den här matchen så är det prisutdelning för alla de här finalmatchklasserna som har avverkats på eftermiddagen. Det vill säga pojkar 14, pojkar 16, flickor 18 och den pågående pojkar 18. Prisutdelning för samtliga klasserna direkt efter den här matchens slut. Spelaren släpper in till bollen och det blir straff för motståndarna. Spelare kommer inte bakom bollen där till sparken, då blir det straff, tror jag.
Och den lyfter man ner perfekt. 5 meter från försöksområdet och eget inkast. Utmärkt tillfälle för försök. Och där läggs bollen ner i försöksområdet. En låg in nya poäng för Trion som då ökar sin ledning till 12-3. Passar bollen framåt, det blir klunga. Insättning Malmö. Malmö!
Ja, den där sparken blev för lång. Det är huset som rullade ut genom försöksområdet av planen och då tar domaren upp spelet. Inte upp och så är det klunga insättning i Malmö. Och inkast i egen 22-meterslinjen. Bra läge för Trojan, men framåt i den sista passningen. Det blir klunga Malmö. Och där låser Peter Rövar av den här SM-finalen. Vi gratulerar kombinationslaget Trojan, som alltså var en blandning av Trojan, Erikslund och Södertälje till ett SM-guld. De vinner finalen mot Malmö med 12, siffran 12-3.